En liten flicka i ett badhus i Kina för 1,5 månad sedan. Leksaken förvandlades snabbt till en dödsfälla. I det här fallet gick det bra och flickan kunde räddas inom några sekunder. Men farliga leksaker är ett problem även i Sverige. Det menar Konsumentverket som i fjol besökte 14 marknader och konstaterade att bara en av 21 inköpta leksaker levde upp till säkerhetskraven. I sommar gör myndigheten om kontrollerna. Dels för att informera men också för att se om läget förbättrats. Just på knallemarknader så finns det väldigt mycket farliga leksaker för barn som man som förälder måste vara uppmärksam på vad man köper. Så kallade fidget spinners är en populär leksak idag. Den snurrar när man snärtar till en av vingarna och sen kan man göra tricks med den. Nyligen stoppades 45 000 exemplar i tullen. Det har varit incidenter med lösa delar som lossnat. Riskerna med fidget spinners som vi ser är att den innehåller ofta små delar, så man ska inte ge den till barn under 3 år. Och om de innehåller knappcellsbatterier så får inte den luckan vara lätt att öppna.